Jag valde spelografi för en kompis sa till mig, ah, här är, jag såg den här skolan, den här kanske ser bra ut för dig. Så jag valde för att någon sa att den såg bra ut för mig. Och för att jag gillar att måla väldigt mycket. Ja, jag valde spelgrafik för det kändes som ett roligt ämne att plugga på gymnasiet. Och jag visste från andra att skolan var väldigt bra, eftersom att det är en liten skola, men med bra lärare på det sättet att det blir bra gemenskap.